Jag vill vara med på YouTube. Eller på din film då. Nu är du med. Vänta, filma mig när jag dansar. Inga där uppe då? Nej. Nej, det var tur det. Jag har skott. What? Då tar jag min vanliga pistol så jag inte slösar skott. Jag tar den. Äsch, jag tar den här. Oj, jag har skitmycket skott på den här. 180 ammo. Ja, 92. De här borde vara bra för att hitta. Jag fattar inte om han inte kunde döda mig, men... Legendary Scar. Jag tror vi måste bygga en till. Jag har skott. Men vi måste hitåt. Jag kom upp. Läs, jag byggde bättre nu. Okej, men vi... Kom, vi måste dra. Cirkeln är här. Åh nej, jag hör sniperskott. Vart? Ifrån? Jag vet inte, jag hör bara dem. Där är någon. Han kommer mot oss. Han är vart? Där nere. Här nere? Ja, vid vattenfallet. Han sprang där precis. Vi springer till klippan. Jäklar. Jag sa ju det. Han har snowball launcher. Se upp. Jag springer åt andra hållet. Fuck. Oj, jag råkar hoppa ner. Jag knockar någon. Jag är knockad. Hjälp. Jag kommer. Åh nej. Han kommer ressa. Gud. Skit i mina saker. Gå till dem. Han ressar. Spring dit. Nice. Jag dödade han. Jag måste ta... Hade du bandage? Jag fick 4 kills. Ja, jag hade bandage. Jag fick en. Men det är bara 5 kvar. Men jag måste få min bandage. Ta min legendary scar. Ta den. Byt ut emot din epic. Så. Nej, men jag har två. Ta med bandage. Du har bara 45 liv. Okej. Jag måste skynda mig. Ja, men det är viktigt. En sista. Det här är sista. Så. Jag är ganska dålig med skar, menar jag. Nu får du, jag ska bara kolla så. Hör oss. Nu får du ärva min legendary. Öppna inte den där. Eller gjorde. Jag kollar vad som är där bara. Ja, en rocket launcher. Du kan byta ut den mot någon. Jag gör det mot bandage. Och sen, men bandage är viktigt. Ja. Han tar det skotten till den också. Hade de det? Ja. Men håll i skaren. Ja. Du får inte visa att du har en rocket launcher för då så vågar de inte attackera dig. Bakom dig i cirkeln egentligen. Oj. Någon kommer vara här. Hoppas att någon är här så jag kan döda den. Hoppa ner. Jag kommer skada lite. Det är folk som ser det, man hör ju skott. Skit i kistan. Ja. De skjuter någonstans. Någon. Vart? Nej, men det är säkert någon bakom berget där. Mm. Ja, skit i det. Men det var din. Ja, men du är inte så bra. Jag såg någon. Tänk på att folk har... Ja, oh, han har sniper. Nej, de vann. Vi kom tvåa. Tack. Det var väldigt nice. Ja, men det är första gången jag kom i tvåa faktiskt. Vi var nära på att vinna, men David hade ingen chans mot 2-1. Och... ja, jag fick ganska mycket XP. Jag är över 14 nu. Vi kom tvåa. Så det var väldigt nice match.
Så ja, väldigt bra jobbat David. Ja, tack. Måste jag säga. Ska vi se. Ja, just jag har ju den där. Kolla, gilla och prenumerera så hörs vi i nästa video. Hejdå!